Okej. Då har vi ska beräkna f' av pi fjärdedelar om f av x är sinus x. Så vi måste ju först derivera f av x. Sinus x, derivatorn av sinus x är cosinus x. Så det vi ska beräkna är alltså, vi skriver det här i. Vi ska alltså stoppa in pi fjärdedelar istället för x när vi har deriverat. Så det är cosinus pi fjärdedelar i det här fallet. Det är alltså inte sinus av pi fjärdedelar. Ni ser skillnaden. Ja, det här kan vi ta på miniräknaren naturligtvis. Men ni känner också till, ni kommer ihåg de här trianglarna som jag har tjatat om. Om jag har en halv kvadrat, då vet vi att om den sidan är 1, då är ju den, så här, hypotenusen här, är roten av 2. Och vinklarna är ju 45 grader. 45 grader är ju just pi fjärdedelar. Därför att ni vet, så här då. Här är ju 180 grader. Det är halva cirkelns omkrets. Det är pi radianer. Då är ju 90 grader, det är ju pi halva. Och 45 måste alltså vara pi fjärdedelar. Så den vinkeln är pi fjärdedelar och den är också pi fjärdedelar. Så att det vi ska räkna ut är då cosinusvärdet för pi fjärdedelar. Så gör vi det här. Cosinus för pi fjärdedelar i den här rätvinkliga triangeln. Ta den sidan till exempel. Det är närliggande genom hypotenusa. 1 genom roten av 2. Och där har vi det exakta svaret också. Eller det exakta värdet för cosinus en fjärdedel, pi fjärdedelar. Så detta här kan vi skriva som 1 genom roten av 2. Och hade vi tagit vår räknare och skrivit in det. Ska vi se så vi har våra radianer igen. Ja, det har vi. Skriver vi in cosinus, pi, var har vi det? Där. Delat med 4. Det är 0,707. Då påstår jag att det är 1 genom roten av 2. Som jag kvadrerade så får jag en halv. Hade jag kvadrerat detta så får jag 1 genom det där i kvadrat. Roten ur gånger roten ur, det är 2. Alltså en halv. Så det verkar stämma. Eller det inte verkar, det stämmer. I B-uppgiften, nu tappar jag bort vad det var. Är 3099 B. Då ska vi beräkna f' av 2 pi tredjedelar när f av x är cosinus. F' av x blir ju då minus sinus x. Och ja, ni kan slå det på era räknare och så får det direkt. Jag har gjort det här. Sinus för 2 pi tredjedelar är 0,866. Så svaret skulle ju här vara, det skulle bli minus 0,866 och det där är roten av 3 genom 2 minus roten av 3 genom 2. Ni får ju använda era tabeller till detta och på så sätt så är de här uppgifterna enkla. Men om vi nu skulle använda de här trianglarna som vi har tjatat om tidigare. Återigen, där är 180 grader här på halva enhetscirkeln. Det innebär ju att pi tredjedelar, det är en tredjedel av detta. Det är alltså 60 grader. 2 pi tredjedelar, det går ju här. Nu ska vi se, det ska ju komma en cirkel här också. Ja, jag är dålig på att rita den. Ja, ni förstår i varje fall. Här är ju pi tredjedelar. Och detta här är 2 pi tredjedelar. Så att de har ju samma vinkel. Då kan vi använda vår 30-60-90-triangel. Så här. Här är då pi tredjedelar. Här uppe är pi sjättedelar. Längderna är 1, 2 och roten av 3. Det är en halv liksidig triangel, ni vet. En halv liksidig triangel, i det här fallet 2, 2, 2. Och då kommer ju den här bli roten av 3 lång. Och så skulle vi ha sinus för den vinkeln här, v. Nu blir det rörigt här. Sinus v är ju motstående genom hypotenusa. Roten av 3 genom 2.
Och då kan man ju inse att det sinusvärdet vi är ute efter, det är detta här. Detta är sinus för vinkeln. Y-värdet alltså. Och det är samma för pi tredjedelar som för två pi tredjedelar. Så sinus för pi tredjedelar ska det stå där. Är lika med roten av 3 genom 2. Men det är samma sak som sinus för 2 pi tredjedelar. I det här fallet. Och sen skulle vi ha minus det. Så att svaret blir alltså minus roten av 3 genom 2. Det kan man få fram ur sina trianglar.